get away. Get a good job with more pay and you're okay. Money, it's a gas. Grab that cash with both hands and make a stash. Ja, då säger jag välkommen till dagens tredje panel. Gudrun Schyman, Stefan De Wilder och Maria Abrahamsson. Jag tycker att du ska stå där, det är ljusare där. Ja, du blir. Och vilken sida ska du nu välja? Vilken sida ska jag? Ja, rubriken för det här samtalet är någonting i stil med vart tillväxtkritiken tog vägen inom feminismen. Och frågeställningen, så finns det kopplingar mellan idén om en ständigt ökad ekonomisk tillväxt och patriarkatet? Och vad gör dagens feminister åt klimathotet och miljöproblemen? Eller är det så att feminismen har fastnat i debatter om livspussel och därmed glömt de stora övergripande frågorna? Och riskerar man i sådana fall bara att bli ett smörjmedel i ett maskineri som man egentligen kanske borde eller skulle vilja kritisera? Våra gäster har fått 5 minuter på sig för en inledning och Maria har bett att få börja, så jag säger varsågod. Tack så mycket. Jag är då numera riksdagsledamot för Moderaterna. Jag säger det bara för att ni ska veta vem jag är riktigt ordentligt. Varifrån tror ni att biståndsminister Gunilla Carlsson får sina biståndsmiljarder som hon satsar på kvinnors rättigheter i fattiga länder? Vad? Förlåt? Det skapas pengar i datorn från olika banker. Ja, okej. Inläggen kanske vi tar sen, eller? Mm. Jag frågar moderatorn. Ja. I de här länderna så är mödradödligheten hög. Kvinnor saknar jobb. Kvinnor saknar egna pengar. Och de saknar också politiskt inflytande. Notan för vårt internationella bistånd, det landar ungefär på 30 miljarder årligen. Sverige intar därmed den liksom första plats i EU när det gäller bistånd till fattiga länder. Som alla begriper så finansieras det svenska biståndet av alla som jobbar och betalar skatt. Och jobben som måste till för att vi ska kunna betala skatt, de jobben måste ju också säkras i kristider. Det måste också skapas nya jobb i näringslivet, i företagen. Och företagen, för att de ska råda anställa, de måste ju också gå med vinst och ha pengar att ha råd att anställa för. Och den där vinsten, den uppstår ju då när efterfrågan på företagens varor och tjänster, mycket tjänster är det ju nu för tiden, när de efterfrågas, ja då rullar hjulen på. Och det är nu det börjar bli lite svårt här för vissa då, kanske en del av er här i publiken, inte vet jag, men tillväxt och öppenhet i bemärkelsen relationer över landsgränser, samverkan internationellt, affärer ihop. Den öppenheten och tillväxten är ju liksom förutsättningen för finansieringen av vår välfärd. För reformer som gynnar kvinnors rättigheter, även mäns. Tillväxt i form av sunda ekonomiska finanser måste kunna stå stabil även när den ekonomiska krisen slår till. Det såg vi ju, det är inte alls länge sedan. Sverige kom ut väldigt väl ur den finansiella krisen. Och detta hänger ju ihop med att vi kunde rädda jobben. Människor kunde ha kvar jobb. Många fick gå, men väldigt många jobb kunde räddas. Människor kunde fortsätta betala skatt. Och tillväxten kunde hållas igång. Hjulen fortsatte att snurra. Vad konkret har då detta betytt? Jag har ett ganska så aktuellt exempel som brukar återkomma rätt ofta i debatten. Och jag påminner lite om det. En ensamstående trebarnsmamma med deltidsjobb inom vården. Hon har idag 773 kronor mer i månaden.
tack vare jobbskattavdraget som regeringen har infört. Och jag säger visst Gudrun Schyman, du har rätt i, alla ni andra också. Hon har förlorat 55 spänn bums på den höjda arbetslöshetsavgiften. Hon har förlorat 55 spänn där. Och inte nog med det. Hon har förlorat 100 kronor på den borttagna skattereduktionen för medlemsavgift till facket och arbetslöshetskassan. Hon har gått back där, tycker vissa. Hon har ju fortfarande en del pengar kvar. Hon får nämligen också 150 kronor mer i höjt flerbarnstillägg. Utöver de där 773 kronorna och minus de där 150. Hon får ytterligare 600 kronor i höjt bostadsbidrag för barnfamiljer som är nytt sedan årsskiftet. Räknar man ihop den totala effekten vad den här trebarnsmamman, ensamstående med deltidsjobb i vården, den totala effekten vad hon har mer i plånboken nu mot tidigare, så kan vi räkna upp 1368 kronor, nästan 1500 spänn mer i månaden. Tror ni att den kvinnan tycker att tillväxt betyder något för henne? Jag är tämligen övertygad om det och jag hoppas vi kommer att prata om det mer idag. Tack. Stefan. Tack så mycket och tack för inbjudan. Det är jätteskoj att vara här. Som man och nationalekonom känner mig lite grann udda. Och jag vill vänta med den här diskussionen kanske om patriarkatets roll tills jag har hört vad Gudrun säger. Jag är lite hal is när det gäller sådana frågor. Men jag vill ändå som nationalekonom göra några markeringar först om tillväxt. Vad jag menar med tillväxt. Och komplicera lite bilden av vad vi kan göra och inte bör göra. Och det första är ju bara... Jag får citera en känd amerikansk nationalekonom, Kenneth Boulding, som ett ofta citerat uttalande sa att om man tror på ständig materiell ekonomisk tillväxt i en värld med begränsad biosfär så är man antingen idiot eller också nationalekonom. Och jag tror det ligger mycket i det. Jag tänkte på, jag såg nyligen, jag fick ett papper från en god vän som forskar på Tekniska högskolan. Han har räknat ut att om en svensk lågavlönad sig som plockar disk på McDonald's får 1% i reallönehöjning varje år. Som 1000 år, och det är ingenting i dessa kärnavfallstider, så kommer han eller hon att ha en månadslön på över 30 miljoner kronor i månaden. En lågavlönad svensk. Och när man börjar leka med sådana siffror ser man ekonomisk tillväxt i all oändlighet. Det går inte. Men nästa problem är, vad gör vi åt det? Observera att ekonomisk tillväxt är inte följden av att politiker har bestämt det, eller ekonomer eller någon annan. Ekonomisk tillväxt är resultatet av att miljarder, och jag menar verkligen miljarder människor världen över, försöker förbättra sin och sina familjers situation. Och formulerar man på det sättet så kan man inte gå och säga, är du för eller emot tillväxt? Även vad ska vi göra? Miljarder människor arbetar för att förbättra sin levnadsstandard. Om vi inte lever i en diktatur, vilket jag inte vill att vi ska göra, så kan vi inte förbjuda människor att försöka förbättra sin situation. Vi kan tycka att vi här i Sverige har en väldigt hög materiell levnadsstandard, men vi kan inte gå till val på att förbjuda köttkonsumtion, förbjuda folk att åka bil till sommarstugan, utan vi måste respektera att vi måste ha andra styrmedel om vi vill göra någonting åt tillväxtens inriktning. För jag menar att den nuvarande inriktningen är inte hållbar. Vi måste länka in den tillväxt som kanske kommer, och förhoppningsvis till och med, i helt andra banor. Och då menar att vi måste satsa på saker som kultur, naturligtvis också alla andra tjänster, saker som inte kräver så mycket materiell konsumtion och produktion. Och det är en stor uppgift, men där finns det saker vi kan förbjuda, vissa saker. Vi kan förbjuda kvicksilver, vi kan förbjuda freoner som förstör ozonlagret och sånt där. Men vi kan inte förbjuda CO2-utsläpp. Vi kan inte förbjuda rader av saker som idag förstör vår miljö. Utan vi måste försöka länka in det. Och där måste vi ha ett ganska strikt system med avgifter och priser. Vi kan inte förbjuda utsläpp av växthusgaser. Vi kan göra det himla dyrt. Det är inte enda lösningen, men vi måste ha avgifter och gärna subventioner åt det som inte förstör miljön. Och det får alltså politiska beslut. Vi kan göra mycket inom landet, men helst också internationella överenskommelser, även om de verkar avlägsna. Och det är ett väldigt problem om vi inte har politiska beslut. Jag vill avsluta med en liten personlig reflektion av vad man kan göra som privatperson. Om jag i ett heroiskt försök att minska min materiella förbrukning säger lyckas spara 100 000 kronor. Ja, jättebra. Jag har verkligen skurit ner min konsumtion. Jag är ingen miljöbov eller klimatskurk. Vad gör jag med dem? Ja, jag går till banken och sätter in dem. Med nuvarande kapitaltäckningsregler så innebär att banken kan låna ut 12,5 gånger så mycket som mina 100 000 till folk som vill öka sin konsumtion. Det vill säga att de kan öka andras konsumtion med 1 miljon. Jaha, vad ska jag då göra då?
Ja, jag kan skänka till en ideell organisation, miljöorganisation. Jag ger mig 17 på att de också sätter in pengarna på banken. Jaha, vad gör jag då? Madrassen är väl ett alternativ? Ja, men då kommer nästa problem. Alltså jag tillhör den generation som kanske är världshistoriens mest privilegierade generation. 40-talist i Sverige, född i Sverige, kan man tänkas något mer bingo i något slags livshistoriskt perspektiv. Ja, och jag tror det finns fattigpensionärer, och jag håller med Maria om att de som har det kärvt i Sverige måste få en förbättrad situation och även höjd levnadsstandard. Men jag tror jag talar om väldigt många generationskamrater när jag säger att våra liv är finansierade. Nu handlar det om hur mycket ungarna ska ha. Jag talar för väldigt många i min generation. Och då är nästa problem, nu ska jag vara väldigt personlig här. Jag har två barn. En dotter som jobbar i kultursektorn och vars produktion och givet de löner som finns för kulturarbetare, även konsumtion, inte är särskilt materiellt slösaktig. Okej, jaha, hon får ärva mig och hon kommer säkert att inte att förstöra miljön så mycket. Sen har jag en son och inget ont om honom, men redan när han var ung så älskade han att köra motocross. Och idag så gillar han att köra bilar, gärna bensinslukande bilar. Och då kan jag försäkra er att den dag han ärver mig, då blir det åka av. Och då är dilemmat som privatperson, jag gör så gott jag kan, men antingen så hamnar pengarna i banken eller hos barnen som lever slösaktigt, eller vad gör man? Och då kan jag bara, ett ögonblick, jag ser bara en lösning. Ta de 100 000 kronorna och elda upp dem. Ja. Ja, det var ju passningen till Gudrun. Det är ju ett bra sätt att manifestera en viktig politisk fråga. Så det du gör då är ju att du använder dina pengar på ett konstruktivt sätt. Förutsatt att du knyter dig till en viktig, brännande politisk fråga. Ja. Och det är ju den som Maria var inne lite på då, att jobbskatteavdragen ändå har gjort att det finns de som har mer pengar i portmonnän. Och så är det ju naturligtvis, och en del använder de pengarna till en konsumtion som kanske inte är så belastande för miljön. Problemet med den där frågan, jag måste bara säga det, är ju att det är ju lönen som sätter nivåerna i socialförsäkringen och i sjukförsäkringen och i föräldraförsäkringen och i pensionen. Och ingen blir rik på att ha låga löner. Det är fel väg att gå. Jag vill bara säga det. För att även om det nu ger lite mer pengar i portmonnän, så handlar det ju om värderingar. Hur värderar vi det arbete som görs inom de sektorer där kvinnor dominerar? Jo, vi värderar det som mindre värt. Och det är värt att bränna pengar för en sån politisk fråga, tycker jag. Ja. Men annars så tycker jag, alltså de här inledande frågorna som du hade om vad har tillväxtkritiken tagit vägen och har feministerna hamnat i, sitter vi fast i livspusslet, är ju spännande frågor. Ja, det är klart att jag är ju lite jävig i det här då, när jag bedömer vad feministerna håller på med, för att vi håller ju på med mycket av de här frågorna, och om jag tittar på vi som jobbar i Feministiskt initiativ, så är det väl just vi som har satt upp de här rubrikerna på olika seminarier, klimathotet har ett kön till exempel, och gjort de här kopplingarna, och de kopplingarna går ju att koppla nästan lite tillbaks till dina barn, Stefan. För att det är ju så att kvinnor och män har ju lite olika liv. Och det är ju inte så att vi kan säga att det är självvalt direkt. Utan vi påverkas ju i väldigt hög grad av de strukturer som vi lever i. Mycket, mycket, mycket mer än vad vi oftast vill erkänna. Och det ligger ju också en stor politisk press på att vi inte ska se strukturer överhuvudtaget, utan det är individ och fria val som formar våra liv. Men strukturerna påverkar oss i väldigt hög grad. Som en plattform i alla våra samhällen ligger ju könsmaktsordningens tvingande strukturer, och där finns också klassamhället och andra frågor. Och det påverkar ju vårt sätt att leva, vårt sätt att producera, vårt sätt att konsumera, vårt sätt att hävda oss i de roller som vi förväntas uppträda i. Och dina barn har ju de här rollerna. Din flicka är inom kultursektorn där det är mycket kvinnor, och din pojke kör motorcykel eller vad det var. Och det är ju, och man kan väl lite tillspetsat så skulle man ju kunna säga att den här situationen som har drivit fram den här ohållbara situationen för detta nu enda jordklot som vi har med de klimathoten, det kan man ju säga att det är en följd av
av att de rika männen, och det är ju då de som finns i västvärlden och som är vita och som är heterosexuella, åtminstone utåt sett, de har kidnappat de resurser som vi har. Och de har kidnappat också problemformuleringsinitiativet, för det är det sättet att leva på som de lever, som är det som alla ska eftersträva. Det är det som sätter normen. Och vad innebär det då? Jo, det innebär att inte bara köra snabba bilar utan stora bilar och många bilar. Det innebär att flyga jorden runt flera gånger om. Det innebär att att bo i stora bostäder, äta mycket blodiga biffar och så vidare. Allt det här som vi vet är det som också driver klimatförstöringen. Och det innebär högt risktagande. Det innebär att finnas i väldigt homogena grupperingar i en politisk och ekonomisk elit som är mansdominerad otroligt mycket om vi tittar globalt. Och det innebär då att fatta beslut som i väldigt hög grad får effekter för kvinnor globalt. I väldigt hög grad. Det vet vi ju eftersom kvinnor är fattiga, eftersom kvinnor lever på ett annat sätt, eftersom kvinnor i många delar av världen är de som står för det livgivande, som står för mat och hushållning och tar hand om barn och så vidare. Och det är ju de som drabbas mest. Så att det är väldigt cyniskt spel detta, som har otroligt tydliga könsmarkörer. Och det visar sig också när man gör undersökningar på hur man förbrukar. Man säger att relationen är 1-3 i den rika världen. Alltså de ekologiska fotavtrycken är för kvinnor 1 och det är storlek 3 för män. Och det är samma relation också i den fattiga delen av världen. Sen finns det ju det glappet mellan den rika och den fattiga delen. Men det är samma relation könsmässigt. Och det är otroligt viktigt att ha en sån kunskap med sig när man till exempel sysslar med biståndsfrågor, där det är viktigt att biståndet fungerar för att stärka kvinnors rättigheter och kvinnors hälsa. Så är det viktigt att förstå att man definierar en sån sak som fattigdom olika beroende på om man är kvinna eller man. En kvinna definierar fattigdom i termer av jag har inte mat till mina barn. Och en man definierar fattigdom som en personlig katastrof, för man kan inte bära upp rollen av att vara hövding eller familjeförsörjare i samhället. Och det innebär att när pengarna kanaliseras så går de till olika saker. När pengar kanaliseras till kvinnor, när kvinnors ekonomiska självständighet stärks, så ger det återverkningar i samhället i välfärd. För det blir mat till barn och barnen går i skolan och så vidare. Och det där vet vi ju ganska väl. När vi tittar globalt, och det har präglat och präglat, borde prägla i ännu högre grad både biståndsverksamhet och handel globalt. Men det är på något sätt som att det är blint när vi kommer då till västvärlden och till Sverige. Men samma mönster finns här. Och det måste ligga till grund när vi diskuterar omställning. För vilka är det som behöver ställa om? Det är könsbundet i väldigt hög grad. Och jag tror att hela det här frågekomplexet skulle må väldigt bra av att vi talar i termer av vi och inte i termer av dem. Det finns en tendens att alltid, tycker jag, när man talar om civilisationskritik och talar om ekonomi, och då ska man börja prata om dem, och de skulle missgynnas, de fattiga och de hit och dit. De som verkligen behöver ställa om, de som behöver ställa om, det är vi. Det är vi i den rika världen, och det är framför allt män som grupp. Det här är ju inte något individuellt problem, även om du får individuella effekter eller konsekvenser. Utan det är ju de här idéerna om dominans som måste brytas till förmån för tankar och kreativt görande med sikte på helhetssyn och långsiktig hållbarhet. Och det är just det som är plattformen för feminismen. Tack, Gudrun. Jag skulle vilja ställa en första fråga till dig, Maria. För du pratar om att vi behöver tillväxten för biståndet. Och jag förstår hur du tänker det. Men jag tänker, finns det någon risk att vi på något sätt bortser från att göra någonting åt alltså de globala maktstrukturer som gör att vi överhuvudtaget behöver ge bistånd? Alltså biståndet bidrar ju på ett sätt till att
befästa rådande maktstrukturer? Nej, det skulle jag väl inte vilja säga. Utan satsningen, Gunilla Carlsson satsningen, nu upphåller jag mig vid henne. Jag brukar vara rätt kritisk mot mina egna statsråd kan jag säga. Men jag tycker Gunilla Carlsson gör väldigt bra grejer. Hon har ju senast häromdagen kunde man läsa om att hon också kommer kräva att biståndspengarna faktiskt visar resultat i form av antal huvuden räknat. Både när det gäller barn och kvinnor som ska ha fått det bättre. Hon satte upp några mål, 250 000 tror jag det var. När det gällde barnen i alla fall. Och det är klart att ge kvinnor möjligheter som inte har något politiskt inflytande att just få möjlighet att påverka. Genom olika demokratireformer eller liksom satsningar. Satsningar handlar det om. Det är ju ingenting som befäster strukturer. Det är ju tvärtom någonting som bryter ny mark. Att kvinnor får möjlighet att utbilda sig och att kanske också sparka ut karen som slår henne där hon lever. Det är ju inte att befästa strukturer, det är att skapa henne ett nytt liv. Det är ju det de här biståndspengarna bland annat går till. Och det tycker jag man ska vara tacksam för faktiskt. Och sen så skulle jag, när vi ändå talar om det här med liksom tillväxt och människors villkor i andra delar av världen. Så kan man väl säga, det var en fråga här om det fanns någon koppling mellan ekonomisk tillväxt och patriarkat. Ja, det gör det ju definitivt. För att i länder där det inte finns någon tillväxt alls, där växer sig ju patriarkaten väldigt starka. Det är ju bara att titta på talibanernas Afghanistan eller skräckscenarier verkligen för kvinnor som Zimbabwe, Burma och Nordkorea. Där finns ingen ekonomisk tillväxt. De frustrerade fattiga männen, vad har de då att göra för att få ut sin frustration? Jo, det är liksom det mäktigaste de kan göra, det är att förtrycka sina kvinnor. I länder med tillväxt, där behövs ju kvinnorna. I produktionen, i utbildningen, i forskningen. Det är ju så vi skapar jämlikhet och jämställdhet. Jag tycker det är värt att fundera på det där. Men kan du se något problem med den ökade tillväxten i form av... Alltså, det du var inne på, Stefan, från början, att vi lever i en värld med begränsade resurser. Att till slut så kanske det slår knut på sig själv och att ja. När den där tillväxten inte ökar. Vilka det är klart att det finns ju, vi i Sverige har ju blivit otroligt medvetna när vi handlar. Jag tror nästan alla idag använder sig av sin konsumentmakt på något sätt. Man ställer krav, och både när det gäller att köpa bil eller maten vi handlar. Liksom, vi tänker rätt mycket på detta, va? Vi har nästan slutat, tror jag, att köpa bubbelvatten nu. Är det inte så att de flesta här inne vi dricker kranvatten nu? Alltså det är sådana här saker som gör att vi tänker på det väldigt mycket. Men det övergripande för regeringen är ju kanske att faktiskt hjälpa de länder som inte är lika bra som vi på att vara miljömedvetna. Att på så vis kunna med bidrag och reformer och opinionsbildning få andra länder till att faktiskt kunna sänka sina utsläpp till exempel. Vi gör ju redan väldigt mycket. Gudrun. Ja, jag tänkte bara komma, jag blir så glad när vi är överens om någonting, och det är ju det här med Gunilla Carlsson och det, biståndet. Jag tycker ju att biståndet är ett verktyg för att stärka kvinnors självständighet, och då kan det generera välfärd. Mm. Det har ju tagit tid att få biståndet med en sån inriktning. Förr så var det ju jättestora industriprojekt och, som ingen kunde sköta. Och det var ju såna där manliga mastodontprojekt som man skulle sjösätta. Och under den socialdemokratiska regeringen till exempel. Och det var ju många gånger fiaskoartat. Jag tycker det finns en annan duktig minister på ett område. Och det är Ewa Björling som alltid åker omkring med kondomer i handväskan. Och talar om att för vem hon möter såna här religiösa fundamentalistiska ledare. Och som inte vill att det ska vara kondomer och så. Då pratar hon om kondom och hur viktigt det är. Och det tycker jag är väldigt bra, måste jag säga. Men i övrigt så är det ju ett mörker. Det hade ju varit kul om man hade kunnat säga så här, ja, det är bara diktaturer som har patriarkat. Så vi som är demokratier, vi har inte det. Det innebär att här finns det inga patriarkala strukturer att prata om. Här är det klart, liksom, de där, det är lite skit i hörnen, men det löser sig väl. Och det är en generationsfråga och det är så där. Och så är det ju inte. Alltså det ser ju olika ut beroende på var vi sätter ner fötterna. På det här jordklotet. Och det handlar om hur långt man har kommit i demokratiutveckling. Men det finns samma mönster och samma norm. Både i Afghanistan och i Sverige. Den patriarkala ordningen
den finns. Och det beror på att demokratin är, har blivit den, ska vi säga, den politiska demokratin har begränsats. Och begränsas, tycker jag, nu för tiden än mer till att bara handla om pengar. Jag tycker det är för jävligt om jag får använda ett sånt uttryck. Alltså den här senaste valrörelsen, det var en stor enda pinsamhet. Vi förväntades att sitta med näsan i portmonnén eller plånboken. Och så skulle vi läsa av om vi skulle rösta på det rödgröna eller det blåa laget. Och så var det privatekonomer som gjorde kalkylerna i media, i morgontidningarna. Och så visade det sig att man fick 200 spänn där och 150 spänn där och så skulle man rösta. Det var liksom, sådana krympta perspektiv. Och de här frågorna om hållbarhet och klimathot och tillväxt och jämställdhet. Det fanns inte på dagordningen. Det var pengar, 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 pengar. Och det är på något sätt som att politiken, det är pengar. När Socialdemokraternas nya mustaschprydda ledare tog plats, vad fick han för frågor då? Jo, pengar. Vilka skatter vill du höja? Vilka skatter ska du sänka? Det är en reducering av politiken som ju gör att de här frågorna hamnar bredvid. Både jämställdhetsfrågor och klimat- och hållbarhetsfrågor. Och det gör ju att då kan vi inte använda de verktygen till att få de reformer och de regleringar som Stefan pratade om som vi faktiskt behöver. För det är ju vad vi behöver. Och det är ingenting som kommer ut av sig själv. Och det är ju så jag menar, ska vi ha en sån här... Ja, en ekonomi som är så sårbar som förutsätter en ständigt ökad materiell tillväxt. Så jag håller ju med om att antingen är man idiot eller så är man nationalekonom eller så är man finansminister i Sverige. Det är... Ja. Man vägrar på något sätt att inse begränsningarna. Och det, jag tycker att det är väldigt beklagansvärt för att det reducerar, alltså det krymper också demokratin. Och det är allvarligt för att jag tycker vi ska vara väldigt glada över att vi lever i ett demokratiskt land. Men vi måste vidga demokratins ramar och vi måste vitalisera politiken för att kunna använda de verktygen så att vi inte blir offer. Alltså när ni var inne här förra gången så var det ju lite dystert. Psykologi, alltså vi är alla drabbade av den här kapitalismen och det är svårt att resa sig och sådär, man måste, ja. Och det, så blir det ju då om man liksom ger upp på något sätt. Ursäkta, jag förstår att det är din tur att komma in här egentligen. Nej, men jag måste bara säga ändå till Gudrun här att för det första tycker jag det är rätt magstarkt att tala blomsterspråk som du gör faktiskt. Det är ganska svårt att få den konkreta innebörden klar för sig. Men när det gäller just blomsterspråket, när det gäller ställt mot dem som nu då är låginkomsttagare som har fått lite mer, så närmare 1500 spänn mer i plånboken i månaden. Alltså jag... Ja, men det var det jag pratade om, den här kvinnan. Och det finns, jag har en tabell om ni vill, jag tänker inte redovisa för det här. Och ni får finna er vara lite värdeuppfostrade. Vi kommer att släppa in publiken strax. Faktiskt. Jag är inte här för att liksom bli avbruten hela tiden. Faktum är ju då att de här människorna har ju också rätt till någon form av... förbättra sin tillvaro och med lite mer pengar så, av sina intjänade pengar så kan de faktiskt göra det. De kan satsa, de kan bygga upp en liten trygghet. Det är inte katastrof om de behöver gå till tandläkaren. Alltså allt det där tycker jag man ändå måste ha respekt för också. När det gäller konsumtion så är det väl så idag att konsumtionsmönstret går mer och mer åt att vi köper tjänster. Visst köper vi grejer, men det är väl väldigt många av oss här inne som tänker på om vi behöver köpa nya kläder eller om vi ska köpa begagnade kläder. Eller allt detta är vi ju rätt medvetna om. Men tjänster kan vi tycka är bra att köpa. För att vi behöver ha tid till annat, kanske ideellt arbete. Så att jag tycker nog ändå att man får ha, Gudrun, jag tycker du är lite väl hård alltså mot det som händer i människors liv till det bättre. Det är värt något, för dem i alla fall. Jo, men det är jag fullt medveten om och jag kritiserar inte det faktum att människor som har lite pengar får lite mer. Det jag kritiserar är att människor som har så otroligt mycket pengar får så väldigt mycket mer.
Det är det. Och det är en annan sak. Och jag menar att det sättet att förhålla sig ekonomiskt driver överkonsumtion och materiell konsumtion som får de här förödande konsekvenserna. Det är ju inte så att den här gruppen som du pratar om, som är lågavlönade och där majoriteten är kvinnor, är de som belastar miljön särskilt mycket. De åker kollektivt och de gör inte de där Thailandsresorna eller vad det nu är i fråga. Jag menar det är ju det här. Vad är det för typ av konsumtion som belastar och utmanar miljön? Och vilka grupper står för den? Det är ju det som jag menar att man måste fråga sig. Och då måste man ju titta både på kön och på klass när man tittar på de frågorna. Och man måste också titta globalt med genusglasögon på näsan och med klassfrågorna i synfältet också. Men den analysen menar jag måste man göra om man ska vara seriös när det gäller miljö- och klimatfrågor. Och det handlar ju då om tillväxt. Och jag tycker att vi kommer väl inte ifrån tillväxtbegreppet. Jag tycker den definitionen som Stefan sa är bra. Att det är den samlade effekten av många människors strävan till ett bättre liv. Så kan man uttrycka det. Frågan är vilka villkor som ska råda under den här strävan. Och frågan är vem det är som ska sätta upp reglerna. Och frågan är vad är det som ska rymmas i tillväxtbegreppet. Måste det bara vara BNP-definierat? Ja, men nu är väl ändå många övertygade om att BNP är ett alldeles för trubbigt instrument. Och att det inte tar med välfärdsfrågor på det sättet som vi vill. Det tar inte med miljöfrågor och sådana saker. Så att när vi pratade för något år sedan om det här så var jag ute efter. Tänk om man kunde hitta något annat ord, för det där ordet är så belastat. Om man kunde tala om återväxt istället för tillväxt till exempel. Försökte jag lansera där. Det var väl ingen hit direkt. Men innebörden i det är ju ändå att det ska finnas ett sammanhang. Va? Stefan? Ja, eftersom jag är både lite opportunistisk och konflikträdd, speciellt i er närvaro, så tänkte jag hålla med er båda. Och först när jag hade Maria dina kommentarer om vad som har hänt när kvinnor har fått ökat inflytande och sånt där. Det tror jag är oerhört centralt. Och det är ingen tvekan om att idag så är det ju kvinnor som är på offensiven på arbetsmarknaden och in i utbildningsväsendet på väldigt många områden. Runt om i nord och syd, öst och väst är det idag fler kvinnor än män som tar högskoleexamen till exempel. Och det är resultatet av att kvinnor prioriterar lite annorlunda också. Jag tror att Gudrun har en poäng där att för kvinnor är utbildning, inte minst för barnen och omvårdnad, viktigare än materiell konsumtion. Men jag tror också att den här tendensen, ska jag välja någon megatrend detta århundrade, så är det kvinnornas ökade ställning på, när det gäller utbildning och arbetsmarknad. Jag tror att det förebådar snudd på en revolution. Och det finns en internationell diskussion också om att de stora förlorarna det här århundrade blir lågutbildade män. Och det gäller både i Norrlands inland som i fattigare länder att det är riktiga losers. När det gäller begreppet guden BNP, alltså jag vill bara säga en sak. Jag ska inte försvara alla mina kollegor nationalekonomer, men i ett avseende är alla nationalekonomer överens, och det är att BNP inte är allra syftat till att vara ett uttryck för välfärd. Absolut inte. Det finns politiker som missbrukar, men inte en enda nationalekonom har kommit på idén att säga att BNP mäter välfärd. Vad det finns idag, det är en väldigt spännande diskussion, om du är inne på mått nu, Gudrun. Där syftet med utveckling, och jag gillar utveckling bättre för tillväxt är så konstigt, det kan vara så många sorters tillväxt. Utveckling, syftet, målet med det hela är mänsklig utveckling. Och ni kanske har läst Human Development Report, den kände indiska ekonomen och filosofen Amartya Sen, som hela tiden betonar att syftet, målet med det hela är human development. Och det exemplifierar med till exempel increase human capabilities. Human capabilities som sådana där nyckelord. Det handlar inte om fler prylar, det handlar om människors kunskap och kapacitet. Increase the range of human choice, att öka människors valfrihet. Det är det som är målet för allting. Tro inte att någon ekonom menar att BNP mäter detta. Och vi vet ju också, som vi var inne på tidigare under förmiddagen i den här diskussionen med ekonomer bland annat, att upp till en viss nivå så finns det ett ganska starkt samband mellan BNP per invånare och olika välfärdsindikatorer och även mått på lycka. Hur nöjd är du med ditt liv? Om man inte har nödtorften, om inte barnen har mat för dagen, om man inte har möjlighet skickar dem till skolan, då är man olycklig. Och då förbättras naturligtvis välbefinnandet subjektivt när man frågar dem med ökad inkomst. Men den
kopplingen är ju svag eller obefintlig. Enligt de här mätningarna, idag har vi 3,5 gånger så hög genomsnittsinkomst i Sverige som på 50-talet. Enligt de här studierna, hur nöjd är du med ditt liv, 1-10 och så vidare, så är vi snäppet mindre lyckliga idag än på 50-talet. Och det visar, liksom många andra studier, att den här kopplingen mellan say, materiell konsumtion, materiellt överflöd och välfärd, lycka, försvagas utöver den nivå där man har täckt livets nödtorft. Sen kan vi prata mycket om konsumtion och så där. Jag tror att det är viktigt också att se att det finns skillnader, men jag tror att vi överdriver om Gudrun när det gäller män och kvinnors konsumtionsmönster. Vi har alla hört uttrycket kanske the difference between men and boys is the price of their toys. Och det ligger ju mycket i stora grejer, tunga maskiner och gärna bilar och sånt där. Men sen har vi Imelda Marcus med 10 000 par skor. Och, alltså jag är inte säker på att jag har sett riktiga studier som visar exakt skillnaden i resursåtgång. Så jag duckar där. Vad vi vet däremot, det har ni varit inne på också, det är ju att om man ger en kvinna i ett fattigt land 100 kronor eller något sånt där, så går oerhört mycket mer av detta till familjens och barnens bästa och en mycket mindre del till barer och öl. Och det finns väldiga skillnader. Och när det gäller tidsanvändning, det är en viktig aspekt också. Där ser vi ju, det sägs ibland, jag har själv inte kontrollräknat, att 2/3 av männens arbetstid i världen är betald arbetstid och 1/3 är kvinnors. Och där kan man ju uppskatta kvinnor, så jag får avrunda här lite grann att säga att det är risk att man går för långt också när man översätter kvinnors arbetstid. Jag tycker att livets mening är inte att köpa fler prylar, det finns oerhört mycket annat att göra. Omvårdnad, kultur och allt detta, och rekreation. Men jag kunde inte låta bli, jag klippte ut en liten studie från, det är ett amerikanskt livförsäkringsbolag som har gjort en skattning av vad kvinnor är värda. Ja, och det är ju intressant. Syftet var naturligtvis, och det visade sig, att det är att sälja livförsäkringar till kvinnor. Och då gäller det alltså att tala om för kvinnorna hur mycket de var värda. Och här finns det alltså uppgifter om hur mycket obetalt arbete som kvinnor utför och vad det är värt. Och jag ska inte citera allt, men jag kan till exempel att lägga om sår, plåstra om, det är $430 om året. Och sen planning parties, det är tydligen en kvinnlig angelägenhet. Det är $1,479 per invånare. Och finding out what the kids are up to, $791 per kvinna och år. Och lägger man ihop det där, så är de amerikanska husbödrarna värda $61,436 om året. Och jag säger det därför att ibland har jag i diskussioner med kvinnliga ekonomer som jobbar med feministisk ekonomi fått höra, vi måste översätta allt detta i kronor och ören och sånt där. Vi måste översätta. Och jag tänker, ja, men vänta ett tag. Det är ju som att legitimera olika inkomstmått som BNP genom att skyffla in en massa andra saker i dessa mått och få dem att verka som om de stämmer med verkligheten. Jag skulle säga, behåll BNP för vad det används för, konjunkturbedömningar, inte ett skvatt med välfärd att göra. Och sen säga att det finns väldigt mycket i livet som kanske inte vi ska skatta i kronor och ören. Och jag tänker ibland på ett uttalande av Albert Einstein som sa att allt som är viktigt är inte värt att mäta och allt som går att mäta är inte viktigt. Det är ju sant. Alltså det var mycket saker det där. Det, jag tycker, för att ta fasta på någonting, eller på en sak ska jag säga, så tycker jag att det här med tid är intressant. För tid, det är ju också en sån sak som betyder väldigt olika för kvinnor och män. Och av det skälet att kvinnor och män fortfarande lever väldigt olika liv. Och kvinnor lever under en konstant tidspress. Och det gäller ju inte bara i den rika delen av världen där kvinnor dubbelarbetar, både betalt och sen obetalt. Trots att vi ska ha kommit så långt på det området så har vi ju inte det, utan det är ju en väldigt tidspress. Och det kan man ju lösa på olika sätt. Man kan hyra in någon som gör det där som man inte hinner med. Och då heter det hushållsnära tjänster, eller och hon brukar heta RUT. Det är ett sätt att göra det. Ett annat sätt är ju att vi faktiskt på allvar skulle börja diskutera arbetstid. Och det är en fråga som det förvånar mig storligen att den politiska frågan, den reformen som har drivits under mycket, mycket lång tid av just kvinnor, men sen så småningom också av en och annan klok man, den har helt nu försvunnit. Det finns inte ett enda parti kvar i riksdagen som driver den frågan. Det finns ju ett utanför, det kan ju vara bra för er att veta. Men inne i riksdagen så finns det inte det längre. Det tycker jag är på något sätt symptomatiskt. Att det här tiden blir då istället någonting som man också kan köpa och sälja. Och den där tiden som det handlar om är ju också tid för det här omätbara.
det som handlar mycket om relation, att bygga relation. Och jag tycker att just i ljuset av miljöproblematik och klimathot så är ju en arbetstidsförkortning en reform som passar otroligt väl in i ett samhälle som ska ställa om till mindre materiell konsumtion. Det skulle innebära att man istället för att man sänker skatter så sänker man arbetstiden. Och det, jag tycker att det är klockrent. Dessutom så visar ju historiskt att när vi gjorde det i samhället så var det ju i en period av tillväxt. Löneökningar och så vidare. För det här ska ju vara med bibehållen lön. Vi ska göra precis som man gjorde förra gången när man gick från 40, från 48 till 40. Så var det ju stegvis. Förhandlingar, avtal. Och det blev omställningar och nya organisationer på arbetsplatserna. Ingen fick sänkt lön. Ingen gick i konkurs och Sverige sjönk inte och så. Utan det var ju en motor i en modernisering av samhället och av arbetslivet. Som hade väldigt gynnsamma effekter. Och det menar jag att det skulle ha nu också. Det är ett väldigt konkret förslag. Det är en tillväxt, det är en utveckling av arbetslivet. Ett sätt att skörda frukterna av ny teknik, ny teknologi och så vidare. Och ett sätt att premiera annan konsumtion som inte är materiell och som inte belastar. Jag tycker det vore superbra. Jag förstår inte att det inte finns med i den politiska debatten. Maria. Ja. Nej, det är klart att Gudrun, hade det där varit så fantastiskt bra med 6 timmars arbetsdag som du nu förordar, så tror ni inte att de andra partierna borde också hajat det? Det är bara Gudrun som hajar det. Ja, Gud, ja. Är det din fanclub som är här idag, eller? Nej, men allvarligt Maria, alltså det, jag tycker själv att det är intressant. Mm. Det faktum att ingen, för jag menar, det fanns en gång i tiden många partier som drev det här. Och när överbevisad. Nu tänkte jag behålla ordet här, Gudrun Storre. Ja. Yes. Och det är ju så här att, jag ska riktigt, jag är livrädd här. Moderatkvinnorna fyller 100 år i år. Och det tänker vi fira, jajamän. Genom att ha ett seminarium där vi bland annat ska titta på vad är det för hinder kvar på arbetsmarknaden som lägger krokben för kvinnor som vill starta eget, som vill byta arbetsgivare, som vill höja sin lön genom att byta arbetsgivare. Det är så det brukar vara, ni vet, man byter jobb, får någon tusenlapp mer. Kvinnor som faktiskt också vill börja bygga sig en förmögenhet. Som män kan göra. Detta tycker vi är viktiga frågor. Klart, det handlar inte så mycket om könsperspektiv kanske för vår del. Det handlar inte så mycket uttalat som Gudrun så här, om vilken konsumtion vi ägnar oss åt för de här pengarna som kvinnor eventuellt ska kunna tjäna mer av i framtiden. Men jag tycker ändå det är viktigt att kartlägga vad är det som saknas idag för kvinnor så att de ska kunna leva sina liv något mer. Lika, alltså män i alla tider har haft de här möjligheterna att starta eget, att byta arbetsgivare. Varför kan inte kvinnor göra det då? Det är för att det finns vissa inbyggda, mer eller mindre uttalade politiska blockeringar här. Man tycker att kvinnor ska fortsätta jobba i offentlig sektor. Där landstinget då är arbetsgivaren nummer 1. Landstinget förresten, imorgon är det val i Västra Götaland. Och det är så konstigt att såväl Sossa som Moderater nu tycker att kvinnor ska ha rätt till heltid inom landstinget. Och det ska minsann landstingen se till. Den här frågan tycker jag är jätteviktig. Men det är ju lite festligt att den kommer just upp i ett landstingsval. Som sagt, det finns mycket kvar att göra, absolut. Men jag tror också att man ska gå ner på det mer konkreta planet och se. Hur ser lagstiftningen ut som gör att det är svårt för kvinnor att komma vidare på arbetsmarknaden? Tack. Men jag skulle ändå bara vilja... Kan du inte förklara, eftersom att jag och många här inne verkar inte förstå, liksom, vad är problemet med 6 timmars arbetsdagen? Alltså, kan du bara... Problemet är ju att det inte har visat sig lönsamt. I de länder där man har infört det har man ändrat reformen och gått tillbaka och jobbat längre om dagarna. Det har inte varit den där hitten och den här ruljansen på folk att få in fler i arbete. Människor är liksom inte som kuggar som man bara kan byta ut. Vi besitter olika sorters kompetenser. Det har inte varit den här succéhistorien och det är därför också de partier i riksdagen
som tidigare var för, precis som Gudrun säger. De är nu emot. De har inte blivit överbevisade att det är förträffligt. Gudrun. Ja, alltså det senaste parti som jag såg ett uttalande, det var från Miljöpartiets kommande språkrör Fridolin, som sa att nu lämnar vi det här. Och de har försökt lämna det tidigare men fått kongressen emot sig. Och för att det är inte en adekvat fråga på något sätt. Och då står ju stressen som... Man fråga sig varför. Ja, det kan man verkligen fråga. För samtidigt så står ju stressen som spön i backen. Så är det ju, verkligen. Och särskilt för kvinnor. Och då hängde ju det ihop med att de också nu säger att de gärna vill ha RUT. Det var ju det som hände alltså. Och då är det ju så att partier förflyttar sig för att komma närmare makten, utgår jag ifrån. Alltså jag vet faktiskt inte hur det var när reformerna om att vi skulle, besluten om att vi skulle gå från 48 till 40 timmars arbetsvecka. Jag vet inte om Moderaterna var emot det i riksdagen. Och jag vet inte hur många partier som var det. Men det beslutades ju i alla fall. Och jag tror ju inte någon idag tycker att det där var väl en, vi får väl riva upp den där reformen och gå tillbaka till 48 timmars vecka. Det tror jag inte faktiskt. Och det som sagt var, ingen fick sänkt lön, ingen blev fattigare och välståndet i landet växte under den här tiden. Det spelade andra saker spelade roll också, men arbetstidsförkortningen var en motor i en modernisering, och vad vi behöver i samhället idag är en modernisering, inte minst av arbetsplatserna, av strukturerna, organisationen. Vi behöver en modernisering av den typen av familjeliv som kan se väldigt olika ut som vi lever. Vi behöver, väldigt, väldigt mycket behöver göras om, och vi behöver få rätt att arbeta, och heltid ska det vara, det är vi överens om, men också tid att leva. Jag tycker det är så modernt så det är inte klokt. Däremot så är det moderatkvinnorna tycker jag är intressant, de fyller 100 år. Ja, när fyllde moderatmännen år? Det är liksom, det lever kvar. Snacka om patriarkala strukturer i politiken. Hur många politiska partier har kvinnoförbund? Har de några mansförbund? Nej, det har de inte. Och det där är ju ett uttryck för både att man ser på kvinnors villkor och vardag som någonting speciellt, något särintresse som gärna ska behandlas i någon organisation för sig. Och det är ett uttryck för att kvinnor behöver varandra för att stå emot de här patriarkala strukturerna. Och summan av det hela är att det blir som vanligt och så fyller det 100 år. Det är det som visar på att det behövs någonting mer utmanande också när det gäller de politiska strukturerna. Faktiskt. Och det, jag vill säga det inte bara för att göra reklam för feministinitiativ, det gör jag naturligtvis gärna, men inte bara för det, utan för att också det har gått i stå på något sätt. Och det tycker jag visar att de här frågorna om tillväxt och jordklotets begränsade resurser och hur illa vi hanterar detta och de ständigt återkommande finanskriserna och att klyftorna ökar i samhället, det visar ju på att politiken har tappat greppet. Det är ju så, och därför måste det in en ny dimension i politiken som handlar om att vi måste ha lång sikt och se helheten, och vi måste ha mänskliga rättigheter som grund. Alltså inte bara titta på pengar. Och det där, jag tror att hela den här omvälvningen då som ju så småningom leder fram till det som vi kommer att läsa om i historien som ett paradigmskifte. Det kommer. Det kommer. Jag är stört optimist i alla patriarkala helveten på jorden som finns fortfarande kvar. Men det kommer. Det är inte fråga om, utan det är en fråga om när. Och det är klart jag hade velat att det var nu. Gärna förra valet. Men alltså, det kommer. Och det hänger ju också ihop. Jag menar, hierarkier faller runt om i världen. Och det är väldigt optimistiskt. Och för det visar på, va? Man öppnar fönster, man öppnar dörrar, det blir korsdrag, människor börjar andas, och då, det går inte att hejda. Maria, jag tänkte fråga, Gudrun sa tidigare att, och fortsätta nu lite på det temat, alltså att demokratin har begränsat till att handla om pengar. Ja. Håller du med? Nej, jag köper. Det är så liksom...
korkat sagt, rent ut sagt, så att demokrati är så väldigt, väldigt mycket mer. Men pengar, med pengar kan man underlätta för demokratiska reformer i andra länder till exempel, eller i Sverige. Så att jag menar, pengarna behövs, det ena förutsätter nästan det varandra, så att säga. Man kan inte ge sig in i alla liksom schlabangs resonemang här från Gudons sida, men på tal om mänsklig, politiken handlar om pengar. Ja, alltså mänskliga rättigheter, är det någon här inne som är emot mänskliga rättigheter? Det är klart att alla är för mänskliga rättigheter, men vi har lite olika metoder för att nå våra mål. Målen är nog ganska mycket de samma alltså. Ja, men då måste jag säga så här, Maria, att jag tror inte att du kan få någon att säga när jag är emot mänskliga rättigheter. Jag tror inte du får heller, jag har aldrig hört någon säga att jag är emot jämställdhet. Utan alla tycker att det är klart, det ska vi ha. Men när man börjar prata om vad som behöver göras, och framförallt man börjar prata om hur det ser ut, det vill säga att vi inte har, att också vi i Sverige kränker mänskliga rättigheter. Och att vi också i Sverige inte har jämställdhet. När man börjar synliggöra problemen och kallar dem vid sitt rätta namn. Det är ju då som en del sticker huvudet i busken och säger att det där hör inte hit. Och det är inte politik och så. Ja, men så var det ju med hela, vill jag säga, med hela miljöfrågan från början. När Miljöpartiet kom, jag tycker de ska ha heder av att de tog in en ny dimension i politiken, och det handlar just om hållbarhet, ekologisk hållbarhet. När de kom så satt alla partier som då satt i riksdagen, vilket jag då tillhörde, ett sa, nej men vad är det där för trams, det där är väl inte politik, sa man. Det där är det för naturvårdsgrupperna håller på med, och klappa selar och krama träd och sånt där, det är väl liksom inte politik, det är sådana där skogsmullar och så, nej det är inte politik, och i den mån det är det så har vi den redan. Och titta så de ser ut, hörni, med konstiga koftor och stora skägg och inte kan de sammanträda, och det var alla härskartekniker hela tiden, och det tog ju tid va innan de kom in i riksdagen. De kom inte in första gången, inte andra gången, de kom in tredje gången, åkte ut fjärde gången, och så femte gången så satt de där med den dimensionen som tidigare hade lyst med sin frånvaro, hållbarhet, miljöhänsyn. Sen blev det fart, och det handlar alltså om makt. Det är ju det som visar på det. Då fick ju alla partier rycka upp sig. Det blev miljöministrar och det blev miljöutskott och det blev globalt samarbete. Inget politiskt parti med självaktning skulle ju skratta åt de där frågorna idag. Maria. Bara flika in en sak. Alltså det här med mänskliga rättigheter, jag håller fast vid det, för jag tycker verkligen det är en otroligt viktig fråga. Och som jurist har jag också jobbat mycket med det. Gudrun, om det nu är så att du är så jätteintresserad av att inte kränka, att inte ska kränka sådana mänskliga rättigheter. Vet du, vad tycker du då om egentligen att i Europadomstolen som ytterst avgör de här ärendena, där är det en väntetid på att döma av på 6-7 år idag. Det ligger 150 000 ärenden i balans som handlar om brott mot mänskliga fri- och rättigheter. Eller ja, vi vet ju inte ännu förrän domstolen har dömt, men det är i alla fall ganska kraftiga övertramp som har begått i de här fallen. Hade du inte liksom all din fantastiska energi som du har, för så jag menar, du brinner verkligen för de här frågorna. Tänk om du kunde vara ute och hjälpa oss lite för att försöka få till en reform i Europadomstolen så man bättre kunde döma av det här. Ja, jag hjälper gärna till. Ja, jag jobbar numera på konsultbasis, ja, så det går så bra. Jag tror att du, alltså just, det är så lätt, liksom när man lyssnar på det du säger, det är så lätt att tycka att det låter ju skitbra det där, men hur ska vi komma till rätta med problemet då? Jag menar, och här handlar det om att gå ner och vara kanske lite mer konkret och fundera på den här instansen. Det vore kul att höra din synpunkt på det också. Hur kan vi få lite mer liksom stunds i frågan om mänskliga fri- och rättigheter? Ja, men jag menar allvar. Jag hjälper gärna till. Men du visste kanske inte om att det var så lång väntetid. Nej, det visste inte jag att det var så lång väntetid. Men det jag med däremot vet om, det är ju de kränkningar som Sveriges regering ytterst ansvarig för, att kasta ut människor som inte får vara här fast de har stora skäl att vara det. Det är ju ständiga kränkningar inom det. Det är migrationsdomstolen som tillämpar lagen där. Just det, men man kan inte som politiker gömma sig bakom tjänstemännen, för de gör sitt jobb. Men reglerna lagarna är stiftade. De är stiftade av riksdagen, och där har jag suttit i 10 månader snart. Och Gudrun...
Ja, fast tillväxttema tycker jag också har att göra med mänskliga rättigheter. Av det skälet att, precis som Stefan sa i början, så är tillväxten resultatet, summan av alla människors strävan efter ett bättre liv. Och om vi tolkar tillväxten på det viset så måste vi ha en bred syn, vilket jag tycker vi ska ha. Och jag kallar det gärna utveckling. Och då måste det ligga inom utvecklingens ramar att människor ska kunna röra sig fritt. Och bli respekterade vart än de kommer utifrån det unika värde som vi alla har som mänskliga individer. Och det gör inte vi i Sverige idag. Jag tycker det är en skam, måste jag ju säga, hur detta går till. Och det blir inte utveckling genom att förhålla sig på det viset. I förlängning kan jag inte se något annat resultat än att, om vi menar allvar med respekt för varje människas lika värde, så kan vi inte ha regleringar som diskriminerar människor som kommer hit. Därför så behövs det stora förändringar där. Det vore tillväxt. Ja, tack. Det får bli det sista ordet från den här panelen. Samtalen kommer att fortsätta.